alla ni som har tagit studenten i år. Freedom! Och hej alla ni som har minst 365 dagar kvar till studenten. Och hej alla ni andra som redan tagit studenten och tycker ni är skitroliga när ni säger grattis till arbetslösheten, :p. Men LOL i era näsor! Jag är ta mig fan inte arbetslös, jag ska jobba med Kanal 5 i sommar. Harda! Däremot hade jag nog blivit ganska bitter om jag inte haft mitt jobb och fått fler grattis till arbetslösheten än grattis till att vara skolfri! Yes! Ja! Ha fan! För är det ens speciellt konstigt att man inte har fast anställning och hyfsad lön när man vaknar upp där dagen efter studenten? Nej. Därför gör jag idag denna vloggen till er. Alla ni som är lika lyckliga som jag över att ta studenten, men som inte riktigt än hunnit hitta ett sätt att tjäna lite ching ching och vill ta det lite lugnt ett tag. För det får man göra. Jag tror nämligen att väldigt många av oss känner igen oss i den här situationen. Men hej Stephanie! Hej gumman! Hej! Är allting bra? Ja, jag är lite förkyld efter studenten bara, men annars är det jättebra. Hur är det själv? Ja, det är bara bra. Ja, vad gött. Men du, vad var det du skulle göra nu efter skolan? Skulle inte du göra massa grejer? Okej, på måndag så börjar jag jobba. Jag har fått jobb på mammas killes restaurang. Så god mat. Ja, Och sen ska jag rösta i grannens hundar i 2 veckor. Inget stort, men jag får lite pengar för det, för de åker till USA. Och ja, just det, första veckan i augusti så åker jag och Tiffany till Ayia Napa. Om du fattar vad jag menar. Ja, och sen, just det, sen är sommaren slut. Jag vet inte om jag har sagt detta, men jag ska till Miami och gå en bartenderutbildning. Alltså, jag kommer ju ha ganska fett med cash då, som jag har jobbat hela sommaren. Så jag tror att det kommer bli så awesome. Ja, men vad ska du göra, Klara? Ja, jag ska ju också göra massa grejer. Jag ska gå en kurs i sociala mediers inverkan. Och sen så är jag ju en PT, en personlig tränare också. Tränar folk mellan 15 och 25. Och sen ska jag nog mycket mysa med mina vänner. Och på kvällarna så går jag ju hos en sångpedagog. Jag ska ju uppträda på Vattenfestivalen. Och sen ska ju jag också på semester. Ja, sola. Woo. Men Stephanie, vi hörs. Jag måste gå nu. Hej då. Okej, men ha det bra. Love ya. Now suck on that, Stureplan Stephanie. Hej då.